När någon går bort. Att gå bort innebär att man dör. Olika kulturer ser på döden på olika sätt. Sverige är till största delen protestantiskt och många tänker att vi antingen kommer till himmelen eller helvetet när vi dör. När en släkting eller familjemedlem går bort är det de anhöriga som tar ansvar för att ordna allt kring den avlidna. Först kontaktar de en begravningsentreprenör som hämtar kroppen hemma eller på sjukhuset om personen har dött där. Kroppen förs till bårhuset och får ligga i ett kylrum tills det är dags för begravningen. Ibland blir kroppen obducerad för att fastställa dödsorsak. De anhöriga bokar sedan in ett möte på begravningsbyrån. Där planeras bland annat var begravningen ska hållas, vilken musik som ska spelas och vad som ska stå i dödsannonsen. Begravningsentreprenören transporterar den avlidna till kyrkan eller den plats som de anhöriga har valt. De anhöriga väljer också hur det ska vara i kyrkan. I Sverige är det vanligaste alternativet att den döde ligger i en kista. Ett annat alternativ som blir allt vanligare är att personen kremeras före begravningen. Askan läggs då i en urna och står i kyrkan istället för kistan. I kyrkan håller prästen ett tal om den döde. Psalmer sjungs och släkt och vänner får gå fram och lägga en blomma på kistan. Kistan bärs sedan ut och sänks ner i jorden. Eller så kremeras kroppen efter begravningen. Anhöriga kan sedan besöka graven på kyrkogården. På graven står ofta en gravsten. Om man väljer att inte ha en grav kan askan spridas i minneslunden. Efter begravningen hålls en minnesstund för den som har gått bort. Vänner och familj träffas för att dela minnen och berättelser om den avlidna. Inom 4 månader ska bouppteckningen vara klar. Vid bouppteckningen läses den dödas testamente upp och släkt och vänner som står omnämnda får dela på arvet. Släkt och vänner sörjer den döde och de som pratar med de sörjande säger: "Jag beklagar sorgen." Den vanligaste gåvan vi ger för att beklaga sorg är en bukett blommor.